Wake me up. Första ackordet är e-moll. Det tar vi på andra bandet. Sträng 4 och 5. Och så spelar vi på alla strängar. Sen är det C. Då börjar vi från band 1 och så tar vi sträng nummer 2. På band 2 tar vi sträng nummer 4 och på band 3 sträng nummer 5. Och då spelar vi från den femte strängen och neråt. Och sen har vi G. Då spelar vi på andra bandet, tar vi femte strängen. Och på tredje bandet tar vi sträng 1 och 6.